bajs. Och sådan som var på min skola. Kurva ryggen, Lovisa. Den förtjänade inte att vara i fokus. This is something you will never see in the nowadays movies. This will never come in a movie nowadays. Because it only happens in YouTube. Oh, herregud. Maybe I should rename this to what the fuck is going on, dude, vlog istället för mysvlog. It's time for another mysvlog. Nyheter. Nyheter. Lovisa Karlsson städat sitt rum. Åt helvete för mycket. Jag har städat mitt rum så jävla hårt. Alltså det var igår då, men det var hårt städat alltså. Jag bara, så här vet du bara. Men dammsugan rätt och det bara. Ska jag visa? Aj. Fitt hål. Ni vet, här i. Här. Inte på fiffi utan liksom här, ljumsken, är det det? Jag tror jag sträckte den. Nu är det bra med mig. Jag ska visa. Mitt rum. Mitt rum, till all ära. Här har vi mitt rum. Nu ser det ju stökigt ut, men det är jätte liksom. Och där ser jag också, men alltså vad fan, det ser ju stökigt ut. Jag lovar, det är clean as a motherfucker. I can lick this floor. Yes. Och så satte jag upp lite fan art. Jättefin, och där. Här har jag ramat in några också. Jag kan berätta för er, jag är på det här humöret. Jag har haft PMS hela förra veckan och jag har mått skit verkligen. Och bara, livet är skit, jag vill dö. Och så bara, nu har jag fått mensen. Jag vaknade och det bara, oj, vilken fors liksom. Och nu mår jag bättre, för att nu har jag ingen PMS längre, förstår ni? Jättebra, vet du, jättebra. Det är många av er som inte vet att jag går dans på, men okej, nu är det bra. På min skola Kulturama i Hammarby Sjöstad. Ja, vad bra att ge dig den informationen nu till dig, mördaren där, ja. Jag går dans och vi har just nu ett dansprojekt, eller om man säger så. Nej, ett danssolo. Det var och en i klassen ska dansa ett solo. Alltså jag suger på dans. Again, jag går dans för att jag tycker att det är kul. Och sen det här med att kunna steg och sånt, det är... Men det är kul. Och jag är alltid så här, alltså jag har inte alltid varit jättebra på att dansa, men jag tycker att det är kul. Okej, vi fattar, du tycker att det är kul. Så därför känner jag så här att, aha, ska jag koreografera nu? Men det går helt hyfsat okej, bra. Det blir ju inte så här, wow, professional dancer. Alla kommer bara, oh my god, en trea. För jag går ju trea nu. Alla kommer bara, gud, den ser bra, men alltså jag är inte så jävla bra, nu blir det bra. Jag är liksom, jag skulle kunna mätas med en femåring. Nej, okej. Okay. Nu är du för hård mot dig själv, Lovisa. Nu får du sluta vara så hård. Nej, det blir säkert jättebra. Men jag har lite ångest över det. Oj, nej men ja. Och sen så... Förresten, här kan du få lite smakprov på den låt jag ska dansa till. Så, det var det. Jag har också jättemycket skoluppgifter och jättemycket sånt där. Men det löser sig. Jag känner att det löser sig. Och jag fyller år på onsdag. Yes, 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 yes. Så jag blir 18 år. I'm not ready. I'm just a little kid. Jag slutade typ precis med att leka med Barbie typ. Vad då? Nej, kanske inte riktigt på den nivån. Det där har varit mitt teckenspråk om jag hade varit döv. Det hade liksom inte varit så här. Det hade varit liksom... Alltså den här handen, man bara... Men det är, jag uttrycker verkligen mina känslor när jag får göra det här. Åh, varför kommer ni inte göra det då? Och så åt jag en fördundrande stor lunch, vet du. Så blev det ingen middag, vet du. Bara massa lunch, bara hävde i mig på Jensens, vet du. Jag tror det var några av er som såg mig där också. Ska du visa äta massa mat nu? Och så ska ni titta på när jag äter mat. Alltså jag är beroende av hans spray. Sponsra mig. Vadå handspray? Handsprik menar jag. Alltså är det någon som har samma problem som mig? Att man är väldigt torr på typ hela kroppen. Jag är så jävla, jag är torr på benen, låren, armarna främst. Jättetorr på mina armar. Och pannan. Inte så mycket på näsan. Men typ, alltså jag är ganska torr över hela ansiktet. Eller över hela kroppen. What to do? Somebody help me. Nej. Ska vi ut och hälsa på mamma och pappa? I think they will appreciate it. Fast mamma är alltid såhär, nej. Nej. Pappa är såhär, jo men tjena. Nu blir det lax, mamma och pappa, vet du. Hej. Jag sa ju det. Oj, oj, oj.
Hej. Sluta. Nej, jag vill inte sluta. Nu är det bra. Vad det jobbigt. Hej. Hej. Lägg av, Lisa. Lägg av. Jag sa ju det, jag känner mina föräldrar, vet du. Det var det för den här mysvloggen. Nu ska jag plika och sen ska jag... Och sen ska jag... Gå och lägga mig. Nej, jag kommer kolla på typ Sex and the City i flera timmar. Sen går jag och lägger mig. Bra. Ha det bra. Hej. Ha det bra, hej.